allihopa och välkomna till en helt ny video på min kanal. I dagens video kommer det bli en efterfrågad video. Det är så här, jag kommer göra en what to eat in a day. Men innan jag startar videon, glöm inte att gilla, prenumerera på min YouTube-kanal, följa mina sociala medier som är finns länkade i beskrivningen. Så kör vi helt enkelt igång med den här videon. Frukost och det blir havregrynsgröt med mjölk eller havredryck eller vad man nu säger. Jag äter detta typ varje dag och det känns som jag snart måste testa göra någonting nytt. Men jag kanske testar göra en annan frukost i en annan video. Men nu ska jag i alla fall göra havregrynsgröt med havremjölk. Jag har tänkt väldigt mycket fram och tillbaka om jag verkligen ska göra en what to eat in a day. Men det är jättemånga som vill att jag ska göra det. Så nu så gör jag det. Men jag vill verkligen inte trigga någon med den här videon. Så om du blir triggad av mat så ber jag dig titta inte på den här videon. Så som jag äter är inte rätt. Jag har kommit överens med BUP att jag får gå ner lite i vikt. För att helt plötsligt så gick jag upp supermycket i vikt på jättekort tid. Och jag visste inte riktigt varför, men nu efterhand så fattar jag liksom vad jag gjorde. Därför så får jag gå ner lite i vikt, men sakta. Alltså jag får inte göra det snabbt, för då kan jag få liksom tillbaka min ätstörning väldigt starkt. Och tack vare att jag går ner i vikt så får jag tillbaka min ätstörning. Så jag vill bara säga, så som jag äter är absolut inte rätt, utan lyssna på din kropp. När din kropp behöver mat, ät mat. Jag brukar ta lite av den här och lite av den här när jag gör frukost. När jag gör havregrynsgröt. Varför jag tycker att det blir så mycket godare. Men nu har jag i alla fall lagt i här havregryn. Och nu så ska jag ha i lite salt och lite kanel. Så jag häller i lite salt här. Och sen även kanel. Sen blandar jag bara runt det här. Och häller på vatten. Så brukar jag hälla i jättemycket vatten. Bara för att jag tycker det blir så mycket godare i mikron. Så nu ska detta in i mikron i 2 minuter. Samtidigt när havregrynsgröten är inne i mikron. Så brukar jag ta fram havremjölk. Och sätta in på vardagsbordet där inne där jag ska äta. Havregrynsgröten varit inne i 2 minuter, så nu ska jag sätta den på 2 minuter till. Jag tar inte 4 minuter direkt, bara för att då så kan det svämma över. Så jag brukar ta 2 minuter och sen sätta den på 2 minuter igen. Så nu så sätter vi igång den här på 2 minuter. Så att nu ska jag ta ut den och blanda runt och sen ska den in i 2 minuter till och sen så är
havregrynsgröten klar. Som ni märker så gör jag det oftast väldigt komplicerat, men det är bara för att jag tycker det blir så sjukt mycket godare då. Min frukost. Jag hade inne den i sammanlagt 6-7 minuter brukar jag ha. Men jag brukar ta liksom 2 minuter åt gången så att den inte svämmer över. För det har hänt mig en gång och det var inte kul. Om ni har några förslag på vad jag kan göra till frukost så får ni jättegärna kommentera det nedan. Det här är en ganska tråkig frukost. Det är liksom havregrynsgröt med kokosdryck eller havredryck och typ sojadryck. Alltså jag gillar att blanda olika vegetariska, nej men veganska, eller olika mjölkar. Säger man mjölkar? Jag vet inte, jag brukar i alla fall blanda lite olika grejer. Men jag tänker inte snacka mer nu utan jag tycker att vi hugger in. Se här. Så vi ses när det är dags för lunch. Nu är det egentligen dags. Jag ska göra lunch. Jag funderar lite på vad jag ska äta, men det får nu bli rester. Det blir nog då egenfångad panerad torsk med lite sallad, lite sås. Så jag tänker typ en fisk sallad av något slag. Vi får se hur det går. Goda mat. Det är panerad fisk. Jag tog 3 vegetariska köttbullar också. Det är gurka, det är spenat och majs. Det är lite brunsås och det är vitlökssås. Jag älskar verkligen det här. Alltså detta är så sjukt gott. Så detta ska jag ta och äta nu. Jag dricker alltid vatten till alla mina måltider. Jag hatar kolsyra. Jag har typ druckit det kanske 2-3 gånger hela mitt liv och jag hatar det. Och saft gillar jag inte heller. Jag gillar inte söta saker till mat. Så vatten dricker jag till varenda måltid. Slicka min tallrik och sen så ses vi helt enkelt när det är nästa måltid. Nu är det äntligen dags för middag. Jag tänkte typ att det skulle bli likadant som i lunch då, men jag tänkte jag skulle koka brysselkål för att det är skitgott och ha broccoli till
och lite sånt där. Så att jag ska gå och koka brysselkål nu. Väntar på att det ska bli klart så tänkte jag att jag skulle ta bort mitt smink och sätta på mig pyjamas, så nu kommer jag switcha om. Nu är min brysselkål klar, som ni kan se här. Så nu ska jag salta dem lite grann och krydda dem lite. Broccolin är inne i mikron för att jag tänkte jag skulle ha broccoli också idag. Det är inte superbra ljus här, men i alla fall här har vi min mat. Det är brysselkål, det är broccoli, vitlökssås, fisk och så lite köttfärs tror jag det heter. Ja, lite köttfärs, gurka, spenat och majs. Och sen har jag kryddat med lite olika kryddor på detta. Så detta ska jag äta och detta är sjukt gott. Jag älskar brysselkål. Kommentera nedan om ni gillar brysselkål. Alltså jag tycker det är jättegott. Men mina föräldrar hatar verkligen brysselkål. Ätit upp och det var jättegott. Jag ska sen äta kvällsfika, så det får ni hänga med på. Nu är det äntligen dags för kvällsfika. Eller jag vet inte, vissa kallar det för kvällsfika, vissa kallar det för mellis, jag vet inte. Men jag ser i alla fall kvällsfika. Det blir, tror jag, yogi med granola och äpple. Och sen så brukar jag göra på mina speciella sätt. Men jag tror att det blir det idag i alla fall. Så jag tänkte avsluta den här videon här. Så tack så mycket för att just du har kollat på den här videon. Jag hoppas att du gillar den. Du får jättegärna ge den en tumme upp och prenumerera på YouTube kanal. Så alltså helt enkelt i nästa video. Hejdå!